Nils Andersson, det blir seger hemma med 3-2 mot Modo. Hur upplevde du matchen där ute? Jag tycker att vi gör en väldigt bra första period. I andra perioden så vinner de över momentumet och vi bara chippar ut pucken och egentligen blir översköljda gång på gång och får inte riktigt tag i puckarna. Sen lyckas jag eller Storm få in en puck. Jag tror att Storm var på den och då lyckades vi bryta tillbaka lite grann i momentumet. Och sen så får de in ett mål där i slutet som kan hända. Så att det är bara en målskillnad. Jag tycker ändå att vi fortsätter att spela vårt försvarsspel väldigt bra genom tredje perioden och håller dem på utsidan. Och det slutar med att vi tar en oerhört viktig seger. Om vi börjar där i andra perioden, det målet som du är involverad i, hur viktigt var det att få det där när de ändå kom ut rätt så starkt? Ja, det kändes ju såklart jätteskönt, inte att det var jag som gjorde mål utan det var att någon gjorde mål, för att vi var verkligen under press där i andra perioden. Så att det var väl ett slag i magen på dem och vi behövde kanske det, för det luktade ju mål på andra planhalvan under stundom där. Så att, det var ett viktigt mål. Och i tredje perioden där efter att de fått in reduceringen ändå relativt tidigt, hur var läget i laget då? Ja, vi har väl varit i den situationen flera gånger då det har varit ett mål upp, ett mål ner och sådär. Och vi börjar bli mer och mer bekväma i den situationen, vi känner igen den och vi vet att nyckeln där är att fortsätta spela det som vi står för och det som är effektivt. Och det gör vi idag och sen så ska vi försöka ta med oss det, för att vi kommer inte kunna fega oss till 3 poäng, utan vi måste våga hålla i puckarna och våga hitta spel, för det är det vårt system går ut på. Det är Modo borta redan på lördag här. Hur kan man åka upp där utan press nu med att vi tog 3 poäng här idag? Ja, lite press tycker jag kan vara ganska bra. Jag tycker fortfarande att de är bakom oss och jagar oss och de kommer säkert komma ännu mer desperata nu på lördag. Så att, nu har vi lite press på oss, men vi är bra under press. Så att, jag ser fram emot den matchen redan nu. Och vi går för 3 poäng då också? Ja, självklart.